Jag vet inte, det är jättekonstigt nu när greven har hamnat i finkan och den där läskiga betjänten har tydligen tagit över allting. Vad ska vi göra, Topp och Vendela då? Jag vet inte, det ser mörkt ut. Men kom här, Sebastian. Nej. Jo, men kom här, det är lugnt. Så, släpp ut det. Vi går och letar efter boken.